Hej, Kristoffer Persson heter jag. Jag driver Kristoffer Perssons väg- och schaktmaskiner AB. Idag ska vi kolla lite på Lennons nya M-serie och vår nya 8700M. Vi har valt att investera i den här Lennon traktorgrävaren då vi behöver en maskin med ett brett spektra året runt. Vi ser den som ett väldigt bra komplement till våra hjulburna grävmaskiner. Vi använder den vintertid till snöröjning, sandning, isriver, lastar ut snö. Vi använder den sommartid, buskröjer, justerar asfalt, gräver, schaktar, lyfter, lastar det mesta. En sak vi är väldigt nöjda med är den kraftiga lastan som har en väldigt god lyfthöjd och väldigt bra tippvinkel som underlättar väldigt mycket för oss när vi lastar på exempelvis lastbilar. En annan grej vi är väldigt nöjda med är den uppdaterade hytten på M-serien. Som ni ser är det väldigt mycket glas, vilket gör att det blir en väldigt ljus och behaglig och trevlig överskådlig arbetsplats. All reglage, väldigt tydliga, enkla att komma åt, ergonomiskt utformat och placerat. Maskinen är väldigt tyst och behaglig, såväl inne som utvändigt. Man har inte svårt att trivas en hel arbetsdag. En annan bra funktion är den här nya uppdaterade displayen som är väldigt, väldigt tydlig och överskådlig. Där man kan justera det mesta så gäller maskinen och kasta om funktioner exempelvis i knappsatserna. Vända håll på hydrauliken. Det mesta helt enkelt är väldigt lätt då. Och smidigt att ändra och reglera på maskinen i den här displayen. Några andra positiva egenskaper vi har sett med Lennon är att den har en betydligt bättre svängradie än maskinen vi har haft att prova tidigare. Den är också väldigt stark och vi har även sett goda positiva nedgångar på bränsleförbrukningen mot vad vi har varit med om tidigare med andra maskiner vi har haft. I och med att vi jobbar mycket med halkbekämpning vintertid och har en relativt stor skopa på 3 kubik som vi bär den här sanden med, så uppskattar vi ju väldigt mycket styrkan med maskinen när vi arbetar med aggregatet och stabiliteten när vi svänger och maskinen beter sig obehindrat även fast vi har dryga 5 ton med oss i lastan. Maskinen är ju 50 registrerad och gör även 50 km ut med vägen när vi har fullt lass med oss. Jag upplever den nya uppdaterade hydrauliken i M-serien som väldigt mjuk och följsam. Nu har vi haft den här maskinen i snart ett år och den känns som att den har passat oss väldigt bra i vår verksamhet då den har varit väldigt bred i vad vi kunde använda den till året runt.